Jag heter Caroline Kalin och jobbar som team manager på Society i Västerås. Här hos oss är det väldigt viktigt med tillit. Och hur jobbar vi med det, kanske du undrar? Vi litar verkligen på våra medarbetare. Vi litar på att de gör sitt bästa i alla situationer. Och vi litar på att de själva tar ansvar för sin egen utveckling. Det är främst du som vet vilken väg du ska gå i din karriär och vad du brinner för. Där du kan göra mest skillnad. Vi jobbar också med inkludering, att man känner sig som en gänget. Vi jobbar väldigt tajt tillsammans här hos oss. Och du har också möjlighet att påverka hur vi ska jobba här lokalt. Det tycker jag är viktigt.